Hej och välkommen till dag 11 i den här 30 dagar med yogapositioner-serien. Idag så tänkte jag att vi skulle köra plankans position, omvända plankans position och även sidplankans position. Plankans position heter plank pose på engelska, palakasana i sanskrit. Omvända plankans position heter upward plank pose eller reverse plank pose på engelska, purvottanasana på sanskrit. Sidplankan heter side plank på engelska, vasistasana på sanskrit. Vi börjar med plankans position. Börja med att ställa dig i bordets position med händerna direkt under axlarna, axelbrett isär. Spreta med fingrarna och försök att få så långfingret pekar rakt framåt. Stoppa sen under tårna och tryck upp rumpan upp mot taket. Förläng ryggraden genom att rikta svanskotan emot hälarna. Spänn låren. Känn hur magen blir spänd. Försök att inte runda ryggen så att magen rundas neråt. De trycker ifrån med händerna ner i din yogamatta. Känn hellre att ryggen rundas lite upp mot taket för att få upp magen i en rak position. Pressa med händerna ner i mattan. Dra in skulderbladen mot ryggraden och bredda mellan skulderbladen. Ha blicken rakt ner i mattan. Andas. Stolt hållning. Rak rygg. Dra in magen mot kroppen. Den här positionen stärker hela kroppen, men speciellt axlar och magen. Om det är för jobbigt så kan du alltid stoppa ner knäna i mattan. Testa och känn hur det känns för dig. Det kan vara bra att börja så här, speciellt ifall du har ryggproblem. Börja lätt och utveckla sedan framåt. När du gör den här positionen, känn hur hela kroppen får jobba. Vi går över på sidplankans position. Börja nu att ta dig upp till plankans position igen. När du är i plankans position, börja lägga tyngden på höger ben och rulla upp på sidan utav höger fot. Lägg vänster fot på höger fot. Om det är svårt med balansen så kan du ha vänster fot framför höger fot eller bakom höger fot för att hjälpa till. Om det är för jobbigt så kan du alltid stoppa ner höger ben emot mattan. Stoppa då ner knät i mattan och låt höger ben få vara lite snett bakåt. Sträck vänster arm upp emot taket. Försök att trycka höften upp emot taket. Placera höger hand lite framför höger axel. Spreta på alla fingrarna. Stark position. Känn hur höger arm får jobba och även sidan utav magen får jobba. Du kan också välja att ha vänster hand på vänster höft istället, om det känns bättre för dig. Den här positionen hjälper dig både med balans, den stretchar ut kroppens sida och är jättebra för att träna sidan utav magen. Den hjälper dig verkligen med att öva balansen och den stärker dina handleder. Om du har problem med handlederna eller har någon axelskada eller problem med armen, så undvik den här positionen. Om det är för jobbigt så kan du alltid stoppa ner höger ben emot mattan.
Kom nu ner igen och sätt dig ner på rumpan. Vi ska in i omvända plankans position. Placera händerna bakom dig. Armarna ska vara axelbrett isär. Och låt fingrarna peka mot dina fötter. Och tänk dig ungefär som att fingrarna precis ska nudda rumpan. Sträck ut benen. Och börja sakta lyfta rumpan upp mot taket. Medan du lyfter rumpan, försök att tänka dig som att fotsulorna ska ner i din yogamatta. Du ska ha en liten inåtrotation på benen i det här läget. Tryck fötterna ner mot mattan samtidigt som du pressar upp rumpan uppåt. Öppna upp bröstet mot himlen. Pressa händerna i mattan. Känn hur det sträcker ut axlarna. Även öppnar upp bröstet. Och hur vristerna stretchas. Den här positionen stärker armar, handleder, ben och baksida av kroppen. Försök att inte spänna rumpan, utan det är låren som ska jobba. För blicken upp mot taket. Slappna av i axlarna. Om det känns bra för dig så kan du slappna av i huvudet helt. Och låta blicken vila mot bakre delen av rummet. Andas in. Andas ut, slappna av och kom ner i mattan. Om du tycker att den här positionen är tuff så kan man göra omvända bordet istället. Men försök att öva på den här positionen. Du behöver inte komma upp så långt upp första gången. Utan gör den om igen och känn hur du blir bättre. Sätt dig ner nu i en position som passar dig och vi avslutar tillsammans. Andas in, sträck upp händerna mot taket och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan, försök bara tänka lätt. Ljus och kärleksfulla tankar till hjärtat. Försök bara känna lätta ljus och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök bara tala lätta ljus och kärleksfulla ord. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig. Och gilla jättegärna den här videon. Det skulle jag verkligen uppskatta. Prenumerera för att inte missa nästa video. Imorgon så ska vi köra bordet och omvända bordet. Och omvända bordet är ju någonting som du kan använda om du har svårt för omvänd planka. Jag hoppas du vill vara med då också. Tack igen för att du har tittat.